Och precis som du säger så hade jag väldigt mycket på agendan. För jag trodde att det var 60 minuters presentation, så det här är min första gången jag är här. Och jag har fått revidera ner det lite grann, så att istället för den här alla frågeställningar jag hade så är det i princip bara en enda frågeställning. Och det är var man ska vara agil. Man kan tänka, var ska man vara agil? Ja, men New York eller Paris eller Malmö eller Lund, spelar det någon roll? Nej, och det är inte riktigt det jag menar heller, utan var ska man vara agil i organisationen? Om vi plockar upp en organisation så skulle man kunna bryta ner den på ett sätt som man ser här. Man har en mission, en strategi och sen har man en driftsdel och sen så har man en förändringsdel. Och förändringsdelen, när man introducerar förändring, tänker man i sin tur dela ner det i portfölj, program, projekt. Och så när man har gjort sin förändring så går det tillbaka in i driftsorganisationen. Och då är frågan, var är man agil? Ja, och svaret här är att ja, man kan vara agil överallt. Man kan vara, man kan vara agil som företag, anpassa sig efter marknadens behov och vara snabbt och lättrörlig som företag. Man kan vara agil i driftsorganisationen och hantera saker. Kan man jobba med kanban för incidenthantering till exempel. Man kan vara agil i förändringshanteringen. Och det här är viktigt att förstå, att man kan vara agil på alla de här olika ställena. Och det kan vara lite lustigt, för ibland är det så här att om man tänker sig att man i en organisation, man sätter ett team av människor och så säger man att ja, men nu arbetar ni inom ganska lösa ramar och sen så får ni maximera nytta lite på egen hand och så lite bit på er att göra så bra som möjligt. Då kan man säga att det är en portfölj. De har inga tidsavgränsningar. De jobbar på så länge man tror att det här teamet gör nytta. Och har man en stor organisation så skulle det kunna vara subportfölj, en större portfölj. Om man genom lite mer strikta ramar och säger att när ni har uppnått tillräckligt med nyttor så kommer vi avveckla det här teamet. Eller ni har ungefär de här tidsperioderna och under den tidsperioden så vill vi att ni maximerar den här typen av nyttor. Då har man ett program. Eller så sätter man ännu hårdare tidsram att ni får bara jobba den här tiden om ni ska leverera den här typen av leverabler, den här typen av features under den här tidsgränsen. Då har man ett projekt. Och det här gör agil utveckling lite grann till en kameleont. Det kan bli lite vad man vill i en organisation. Och det är, om vi tar till exempel en liten organisation som är 10 personer. Där hela organisationen med vd i spetsen, vd kanske är produktägaren. Hela organisationen är 10 personer. Då är backloggen, Scrum backlog till exempel. Det är portföljen i organisationen. Då har vi organisationens portfölj. Och det är lite lustigt. Man tänker sig ofta att portföljer, det är något som är väldigt stort, väldigt strukturerat och många människor inblandade i. Men i en liten organisation så kan det verkligen vara portfölj. Men hur översätts det här till en stor organisation? Jo, då kan det vara lite knepigt för att nu måste man ta hänsyn till de olika aspekterna att organisationen är mycket större, att man kan ha hela team som jobbar på följande ting. Och då tycker jag att det första man behöver ställa sig är vad jag ställde till ett pack när jag skulle hjälpa dem att bli lite mer agila. Det är, varför vill ni bli mer agila? Vad är poängen? Varför vill ni bli agila? Är det för att ni vill bli mer effektiva och ni ska kunna göra saker snabbare och få ut mer per resurs i organisationen? Eller är det för att ni ska kunna anpassa er mer efter marknadens svängningar och att ni ska kunna anpassa er snabbare efter kunderna? För man måste lägga sig på en annan nivå när man jobbar på det här i stora organisationer. För Tetra Paks del innebär det att de säger att vi vill anpassa oss efter marknaden. Då måste de lägga sig på portföljnivån. Det är portföljnivån som måste bli mycket mer agil. Och vill de bli mer effektiva, då kan man införa en massa agila arbetssätt och göra människorna mycket mer produktiva. Det är också viktigt att förstå att den här översta delen av det, där har man i princip det som är Lean Startup. Jag hade Filip pratat om tidigare från Lundra Logik. Och att Lean Startup, där pratar man om Build, Measure, Learn. Där har man en hypotestestning. Och det innebär till exempel kanske också att när man normalt sett prioriterar en backlog, kanske efter värderingar,
efter värde, hur mycket värde skapas, så kanske man helt plötsligt väljer att prioritera sin backlog efter hur mycket information, hur mycket man lär sig, så man har ett helt annat sätt att prioritera sin backlog. Och det här behöver inte alls hänga ihop med ett agilt arbetssätt. Man skulle kunna tänka sig att man har en stor organisation som är väldigt agil, men som inte arbetar så mycket med agila metoder. Och ett exempel på det som jag tänkte ge är till exempel att Apple, när de introducerade sin App Store, så blev Apple väldigt mycket mer agila plötsligt. Utan att behöva göra någonting, därför att det är massa andra personer som bara fyller på med applikationer och helt plötsligt alla nya möjligheter och alla nya luckor som uppstår på marknaden. Helt plötsligt så kan de erbjuda det utan att behöva göra någonting själva. Så man måste förstå vad det innebär att vara agil som företag. Och jag tänkte att det ni vill att ni ska ta med er är tre saker från här. Det är att förstå varför ni ska vara agila. Är det för att förbättra effektiviteten och bli mycket, få ut mer per resurs i organisationen? Eller är det för att ni ska kunna anpassa er mer efter marknaden och kundernas förväntningar? Bestäm er för var ni ska vara agil. Är det på driftsidan eller på portföljsidan eller som företag? Det måste ni också fundera på. Och sen den tredje punkten är att ni måste förstå vad det innebär för er typ av organisation att vara agil. Det innebär ofta en större tidsaspekt än om Tetra Pak är agila, så kanske de går från 5-årsprojekt till 3-årsprojekt och helt plötsligt de blir superagila. Och det kan påverkas lite grann av den miljö man befinner sig i. Och det var allting jag tänkte prata om.